Vad är VIP? Ja. Very important person är en väldigt intressant person. Det är en kurs där man får lära sig att säga ifrån till andra. Bra kurs. För att förstärka sin självkänsla. Om man jobbar med sitt inre liv och hur man kan förstå olika grejer i livet och känslor och annat. Syftet med det är ju att stärka de som är med. Att man får en ny tanke på det man inte har tänkt innan. Om man inte har något självförtroende så är det en bra kurs, för där bygger man ju självförtroendet. Ja, jag har olika saker, det är chefer, inne och ute. För att det är kul och det är lärorikt. Om jag skulle berätta om VIP så skulle jag säga att man träffas 12 gånger. Typ 2 timmar varje gång. Killarna för sig och tjejerna för sig. Man är 6 personer i varje grupp ungefär. Varje träff har ett eget tema. Det kan vara om relationer, om olika känslor. Våld. Lära sig säga nej. Självförsvar. Ilska om... Ja, kärlek och känslor. Vi gör olika övningar varje gång. Alltså jag kommer ihåg den här känslocirkeln. Man får veta vilken känsla man har i kroppen eller vad det var. Målar olika färger. Det var gult var glad och blå var ledsen, svart var arg. Så var det någonting färg också. Och rätt. Så var det, ja. Grön också. Man växlar mellan olika sätt att kommunicera. Man kan även säga nej på någon övning om man inte känner att man vill vara med. Man måste inte. Vissa övningar tycker man att den där övningen var jätterolig. Men fy fan för den övningen och så vidare. Den övningen som jag kommer mest ihåg. Jag är en bra kurs med bra stopp. Hoppas. Det här med att man ska gå emot varandra, eller vad man säger. Och säga stopp. Det var när man som person skulle lära sig att sätta gränser. Alla känslor är okej på VIP-kursen. Man kan inte göra fel i de här övningarna. Allting som sägs, det stannar inom gruppen. Det är... Den är här inne. Inte tar om och ute. Ja. Och sen så vet ju inte hur många det är som ser fram emot den där lilla fikastunden mitt uppe i alltihop. Vi fikar med macka. Vi fikar tillsammans varje gång. Ja, man får ta hur mycket kaffe man vill. Kursen förändrar livet. Då har jag lärt mig att ta gränser mer än vad jag kunde innan. Förstå sig mer om sina inre sidor. Att man ska lära känna nya kompisar. Det är bra kurs. Det är oerhört det här. Lyfter upp det inre hos varje deltagare, varje individ, för att de ska känna sig mer accepterad och en gänget i det övriga samhället. Och om man inte har något självförtroende så tycker jag att man ska gå den VIP-kursen, för då bygger man upp allt sånt man har problem med. Man känner sig glad när man går hem, för den kursen ger en så mycket.